Det här är våran favorit dammvippa, en med strutsfjädrar. Jag jobbar som gruppledare. Kommer till jobbet, börjar klockan 6. Det som är det är att man oftast har både toaletter och kontorsstädning, så man varierar så man inte bara har en sorts städning hela tiden. En dammsugare ofta så man inte har såna här HEPA-filter i. Så sprutar den ut mycket med damm. Men här om man håller den i golvet så är dammet kvar där nere hela tiden. Det är jätteroligt. Alltså du träffar nytt folk hela tiden. Jag tror personligen att det beror på hur man är som människa. Är man öppen och tycker att det är kul att städa, då tror jag att det blir att man får en bra relation. Man måste kunna tänka lite hur man själv vill uppleva ett rum när du kommer in i det. Det är så vi ska försöka jobba istället för att bara städa för städandets skull. Jag brukar be dem gå och ta en kopp kaffe. Och då blir de glada att de får gå och ta en kopp kaffe. Jag tycker det är jätteroligt ställen. Jag tycker det är bra. Jag har fått göra massa olika saker. Och får göra massa olika saker. Som jag inte trodde från början. Jag är ju SRY-anledare. Och har fått det igenom Sodexo. Det betyder att jag är diplomerad i att lära ut städning. Favoritstädning är ett smutsigt ställe. Är det. För att när man går därifrån så är det rent. Det här behövs ju också, men det är roligare när det är smutsigt. Då vet man att man har gjort ett bra jobb.